Styckeindelning. Textgrammatik. Den här presentationen kommer att handla om styckeindelning. Vi kommer att gå igenom vad ett stycke är i en text. De olika tekniker som finns för att göra styckeindelning. Och sen kommer vi titta på vad det är bra för. Och vi börjar med den grundläggande frågan. Vad är ett stycke? Om du någon gång har tittat på texter så har du förmodligen sett att de är indelade i olika stycken. Det är mellanrum mellan bitar av texten. Det är naturligtvis det som kallas för stycken. Och ett styckes funktion det är att det är en slags paus i texten. Ska man försöka beskriva den här pausen kan man säga att det är en paus som är längre än punkt. Ofta är det ju viktigt att man sätter punkt i meningar. Det har med meningsbyggnad att göra. Men man behöver också dela in en text i stycken och ge det lite längre pauser. Varför ska man göra stycken i en text då? Ja, jag har hittat det här exemplet som vi ser på presentationen här. Det är en text som är rätt svårläst tycker jag. Ett skäl är väl att det skrivs på tyska. Men alldeles bortsett från det så blir det väldigt jobbigt att bara att titta på den här texten. Liksom, den är så kompakt. Det känns jättejobbigt tycker jag i alla fall. Och de flesta brukar hålla med mig på den punkten. Delar man upp en text i stycken så blir texten lättare att läsa. Man kan ta liksom ett stycke i taget. Och det underlättar läsningen. I den här exempeltexten här så går det liksom inte att veta känns som att man måste läsa på från början ända ner till slutet. För det är så den är strukturerad. Den har inga stycken i sig. Stycket hjälper läsaren också att förstå vad som är viktigt i texten. I den här texten som vi har på sidan så finns det inga stycken och därför är det jättesvårt att veta vad det är egentligen som är viktigt i den. För grundprincipen när man skriver faktatexter, då saktexter, är att man har en viktig sak per stycke. Och det här är en princip som är bra att komma ihåg när du själv skriver också förstås. Försöka ha en viktig sak per stycke. Den här håller inte alltid den här principen. Ibland har man så kompakta, så sammansatta stycken, så täta stycken att det blir flera viktiga saker i det. Ibland så finns det stycken som inte har något viktigt alls i sig faktiskt. Men som grundprincip är det bra att ha med sig. Hur markerar jag nytt stycke då? Och det finns två stycken metoder. Och precis som de två bilderna av träd här så speglar de varandra. De är rätt lika varandra. Men det finns två olika traditioner helt enkelt. Den ena kallas för blankradsmetoden. Och den andra kallas för indragsmetoden. Båda de här metoderna är fullkomligt accepterade. Du får använda vilken du vill när du gör stycken. Däremot så finns det en princip, nämligen att man inte ska blanda de här. Om man kör blankradsmetoden i en text, då ska man inte plötsligt börja köra indragsmetoden, utan man ska vara konsekvent. Hur ser de här ut då? Jo, här har vi ett exempel på styckeindelning med blankradsmetoden. Här har vi en liten text. Jag tänker inte gå in och läsa den närmare utan bara konstatera att texten här är, har vi ett stycke där och sen har vi ett annat stycke där. Så texten består av två stycken. Sen kan vi se att mellan de två styckena finns en blank rad och det är det som är avdelningen mellan dem. Därför kallas den här för blankradsmetoden då. Att det är en blank eller tom rad mellan varje stycke. Det här är den metod som jag brukar rekommendera till mina elever. Ifall de inte har någon förkärlek till den andra metoden. Jag tycker att det blir väldigt tydligt. Det är lätt att se styckena.
Men det är naturligtvis också en smakfråga. Det här är också den vanligaste styckeindelningen när man till exempel skriver på dator och på hemsidor och så, för att den är klar och tydlig. Den andra styckeindelningsmetoden kallas för indragsmetoden, som sagt. Och här har vi samma text, men med den alternativa styckeindelningen. Vi har alltså stycke 1 här, så har vi stycke 2 där. Och styckeindelningen här är markerad med att när första stycket är slut så blir det en ny rad. Och så är det ett så kallat indrag. Man börjar nästa stycke en liten bit in på raden. Hur stort det här indraget ska vara varierar lite grann, men en standard är 3 mellanslag. Ofta kallar man det för 3 punkter, men 3 mellanslag skapar ett ganska lagom utrymme. Ganska lagom indrag, ska man väl säga. Jag tycker att den här är mindre tydlig än den andra, men den är helt accepterad. Tycker du om att använda den så går det alldeles utmärkt. Den är vanligast i tryckta böcker och tidningar. Och där handlar det väl förmodligen framförallt om utrymmesskäl. Det här tar lite mindre plats. Och skriver man en sida spelar det inte så stor roll, men skriver man 200 sidor så kan det börja spela roll. När ska man då göra nytt stycke? Det är en sak att veta hur stycken ser ut, men när ska man göra dem? När ska jag avsluta en del av någonting och gå över till något nytt och göra en sån här styckeindelning? Det är svårt att veta exakt. Det finns inga absoluta regler för detta, utan det här kan variera lite. Men det finns ändå riktlinjer som man kan använda sig av. Sen är det, tror jag, att man måste hålla på att experimentera själv med det här när man skriver och fundera på vad det känns vettigt att ha de här styckena. Det ska ju vara pauser, och de här pauserna ska ju inte bryta upp någonting mitt i ett resonemang, för då blir det konstigt. Och på samma sätt så får det inte vara allt för få stycken, för då blir det jättejobbigt att läsa. Och man vet inte riktigt vad som är viktigt. Kom ihåg den här grundprincipen med en viktig sak per stycke. Vad kan då vara viktiga saker? Ja, till exempel så kan man göra styckeindelning när det kommer en ny synpunkt. Man kan göra när man går över till ett nytt ämne eller en ny sak. Man går över till en ny tidpunkt. Man kan gå när man går från beskrivning till handling. Eller tvärtom, från handling till beskrivning. Eller när det är någonting man vill betona som extra, extra viktigt. Jag ska ge exempel på de här så att det blir lite tydligare förhoppningsvis. Här har vi ett exempel på ny synpunkt. En liten text. Jag tycker att det är bra att rökning är förbjuden på restauranger, för rökningen skadar även icke-rökarna som är i lokalen. Nytt stycke. Dessutom blir det kanske lättare för de som röker att sluta när de inte kan ta en cigarett till kaffet efter maten. Och här har vi ett tydligt exempel på, alltså första stycket handlar, ger en synpunkt då, varför är det bra att rökningen är förbjuden, och sen kommer då i andra stycket en ny synpunkt på rökning. Lägg märke här till det här lilla bindeordet dessutom, som får börja det andra stycket och som visar att stycken hör ihop. Sådana där bindeord är bra att använda. Här är ett nytt ämne eller ny sak. Det här kanske är jag som sagt på någon lektion. Dagens lektion kommer att handla om verb. Vi ska lära oss vad verb är för ordklass, hur man böjer dem och vad som är viktigt att tänka på när man bygger meningar. Men innan vi börjar med det måste vi repetera substantiv. Hur var det egentligen med bestämd och obestämd form? Ja, styckeindelningen här är gjord på så sätt att det första stycket handlar om verb. Och i det andra stycket får vi reda på att vi först ska repetera substantiv. Så första stycket handlar om en sak, nämligen verb. Andra stycket handlar om substantiv. Ny tidpunkt.
Så här kan det se ut. På 1600-talet var det bara de rikas barn som gick i skolan. Skolorna var fåtaliga och mycket exklusiva. Vanliga människor arbetade med jordbruk på landet och fick lära sig det de behövde av den egna familjen eller av den lokala prästen. Nytt stycke. Numera är tanken att alla ska gå i skolan. Det finns faktiskt en lag på att alla måste gå i alla fall 9 år i grundskolan, medan gymnasiet är frivilligt. Ja, borde vara ganska uppenbart här att det första stycket handlar om skolan på 1600-talet och det andra stycket om skolan idag. Ämnet är alltså detsamma i de båda styckena, men det är tidpunkten som skiljer sig. Vilken tid talar vi om? 1600-talet eller idag? Om vi går över till berättande text. En skönlitterär text, så kan det se ut så här till exempel. Skönlitterär text innehåller ofta både handling och beskrivning. Här har vi en del av en skönlitterär text. Det såg ut som ett fullvuxet lejon. Massiva muskler spelade under den gyllenbruna huden. Sylvassa klor. Tändernas emalj blänkte i kapp med de gula skårorna till ögon. Men den rödaktiga manen ramade in något som såg skrämmande mycket ut som ett människoansikte. Trots rovdjursögonen och huggtänderna. Nytt stycke. Odjuret vände sig plötsligt med en morning mot Peters gömställe. Det visste att han var där. Peter överväldigades av skräcken, vände sig om och sprang. Utan att fundera över vad odjuret då skulle göra. Ja, vad har vi här egentligen? Jo, vi har ett första stycke som beskriver ett monster, ett odjur. Och sen när den här historien går över till handling, då har vi ett nytt stycke här med odjuret vänder sig plötsligt. Då, nu händer något. Och då markerar vi det med ett nytt stycke och gör det extra tydligt för våra läsare. Man kan göra tvärtom, som i det här fallet, från handling till beskrivning. För tänk oss att det här är en fortsättning på historien, för det är samma person. Va? Peter visste inte hur länge han sprungit. Så fort han började sakta ner tyckte han sig höra odjurets väsande andning någonstans bakom sig. Så han fortsatte, utan att bry sig om smärtan i benen eller sina lungors protest mot denna för dem mycket ovanliga behandling. Nytt stycke. Så märkte han plötsligt att allt var tyst. Ljuden av odjuret hördes inte längre. Han såg sig omkring och upptäckte att han stod i en liten glänta i skogen. Trädkronorna fungerade som ett massivt tak, men just här släpptes månljuset ner ända till marken. Ja, i första stycket så är det en handling som pågår. Peter flyr från odjuret. Och i andra stycket så stannar handlingen upp och så blir det en beskrivning av platsen där huvudpersonen befinner sig. Slutligen kan man också använda styckemarkering för att betona någonting som extra viktigt. Det här kan man göra både i faktatext och i berättande text. Exemplet jag har här är återigen från den här historien om Peter och odjuret. Så här lyder texten. Först när filmen var slut passade Peter på att besöka toaletten och tömma sin vid det laget verkande blåsa. Lätt sömning och en smula berusad stapplade han ut i köket för att hämta en öl till. Precis när han stuckit in huvudet i kylen för att inventera pilsnerbeståndet hörde han ett obehagligt välbekant gnisslande ljud från hallen. Han stannade upp och vred långsamt, olidligt långsamt, huvudet mot ljudet. Nytt stycke. Odjurets ansikte klövs av ett igenkännande hångrin. Nytt stycke. I en sekund som kändes som en livstid såg Peter blickstilla. Sedan for han iväg som ett skott med adrenalinet pumpande genom kroppen för att hitta en väg ut. Men han visste att odjuret blockerade den enda flyktvägen. Han visste att han var fast, men kunde inte låta bli att ändå försöka fly. Ja, vad har vi här egentligen? Jo, vi har en historia
Och vi har en central mening här, en nyckelmening så att säga. Det här som talar om att monstret har kommit tillbaka. Peter trodde han hade kommit undan, kanske när han var ute och sprang där i skogen. Men nu odjuret har följt efter honom och dyker upp hemma hos honom. Och då har författaren gjort så här att den meningen står för sig själv som ett eget stycke. Det markerar då att det här är extra, extra viktigt. Och man får då liksom någon slags dramatik i storyn. Och på det här sättet kan man göra just för att lyfta fram en enda mening jättemycket. För det blir, när en mening står som ett stycke, då blir den meningen jätteviktig liksom. Och så där kan man jobba med styckeindelning. Ja, jag hoppas att du har fått några idéer om hur man kan sätta stycken och när man kan sätta stycken. Sen som jag sa tidigare, det viktiga är att testa det här själv och experimentera med styckeindelningen, så kommer man till slut att öva upp en känsla för det.